God morgon, god morgon. Alla ni som tittar på detta. Alla sju är hemma. Som följer oss varje morgon här på Linköpings sportdansklubb. I våran härligt fina julkalender. Här sitter jag igen. Precis som igår och alla dagar före. Och nej, jag är inte själv. Jag har med mig min kompis Lillstrumpa igen. Säg hej till publiken. Nej. Ja, det var ju kul. Du är lite på surt humör idag. Nej. Ja, det kan man ju förstå. Du har ju inte hört något roligt skämt på säkert jättelänge. Nej. Har du dansat något hemma i vardagsrummet på distans? Kanske till dansband som passar? Ja, jag hör mig ibland. Ja, det var härligt att höra. Att det ändå dansas rätt mycket. Vi har ju vår fredagsdans så man kan få mycket tips och sådär. Och hem och dansa. Ja. Skämt var det. Så du pignar till lite. Där har vi vårt paket. Börjar bli slitet här det här. Paketet så. Nu är han igång, Henrik. Jag hör hur det spritter i benen på honom. Ska vi se vad han har för kul idag? Jag tänkte dra ett par julskämt till er nu när julen snart är här. Varför är det så svårt att ta sig ut? Jo, julen står ju för dörren. Vem sköter tomtens ekonomi? Bissnissen. Tack för mig. Ja, ni vänner och även Ida. Var får han den här tok Henrik allt spännande ifrån? Jag vet inte riktigt. Får fråga honom någon gång. Men vi har ju den kanske mindre populära SVT:s julkalender som vi kanske konkurrerar lite med då förstås. Det är väl naturligt. Som handlar om två barn som byter ju tid så där. Det är det ena som åker i tiden och hamnar i på liksom tråkigt och det är kallt och mörkt och det folk är arga och det är sjukdomar och tråkigt. Och den andra åker ju tillbaka i tiden. Det är ju så de har gjort där. Vi har mer glatt och roligt här hos oss i Linköpings sportdansklubb. Här är det alltid fredag. Stans i alla fall. På distans. Så par dag kvar till jul. Dan för ledighet för mig. Och det ska bli riktigt härligt. Då får jag hem och gömma mig. Vi syns igen imorgon. Och hälsa mamma. Hej då.